hoppas jag ni är förstås. Ja, här är vi församlade ett glatt gäng som ni hör. Det är så svårt. Tänk dig att du har ett litet barn, en 9-åring, Pelle, låt oss kalla honom så. Han har ont i magen, speciellt när han ska till skolan. På nätterna sover han oroligt och vaknar och skriker och gråter och har mardrömmar. Pratar man med honom så är han orolig och då självförtroendet är dåligt. Och det är klart att man kan se det rätt upp och ner som ett stressproblem och genom tabletter eller psykoterapi. Men man kan också fråga sig varför han har det som han har det. Och då visar det sig kanske att föräldrarna är skilda. Att pappan inte betalar för honom utan att han måste leva på bidragsförskott. Att en hel rad nya pappor passerar revy eftersom mamman har svårt att knyta en ny relation. Och att mamma tycker det är väldigt jobbigt att ensam klara både mammaskap och sitt förvärvsarbete på heltid och med extra tid och långa resvägar och restider. Och dessutom har Pelle ingen att prata med, ingen vuxen att prata med, bara jämnåriga kompisar. Och det är en väldigt, väldigt vanlig situation för Pellar i vårt land. Det finns, ja, kanske i 9-årsåldern att det rör sig om varannan pojk. Kanske var tredje flicka. Ett annat exempel är Pelles mamma. Stina, 32 år. Hon är ensamstående mor. Hon arbetar med inmatning på dataskärm. Arbetet är väldigt monotont och trist. Hon vet inte vad hon gör och varför hon gör det och meningen med vad hon gör. Men hon vet att hon måste göra det, för annars får hon inte betalt. Hon jagar och rusar och har all möda i världen med att hinna både sitt jobb och sin familj. Handla och lämna barn på dagis och komma tillbaka i tid och städa. Och dessutom gå på kurs och förverkliga sig själv. Hon är ständigt trött, ständigt jagad, har huvudvärk, oro, känner sig nedstämd. Tar Valium till natten för att kunna sova. Och ett tredje exempel är kanske Pelles pappa. Frånskild från det äktenskapet och nu ensamstående, 53 år, livsmedelsarbetare, arbetar i oerhört bullrig miljö under ackordstryck. Han styckar djurkroppar, kropparna är nedfrysta eller åtminstone kylda, de är tunga, de ska sågas sönder i bitar och sen ska bitarna malas ner i korv. Det är ett fruktansvärt bull. Det är risk att slinta med vassa verktyg. Det är risk att han skär sig. Det är risk att hans mage och hans hjärta tar skada. Och det är risk att han börjar använda alkohol i alldeles stor mängd. Det gör han också. Också han mår illa. Och det har sina rutiga och randiga skäl. Och Eriks mamma, alltså farmor till Pelle, var det också trist. Hon är 84 år gammal. Hon känner jämt smärtor i huvudet. Hon känner sig yr. Hon är ensam. Hon känner sig onyttig. Hon har ingenting meningsfullt att göra. Hennes problem är inte för mycket att göra. Hennes problem är att hon ingenting har att göra. Hon tas om hand. Hon hålls torr och ren. Men
Hon har ingen att sörja för, ingenting att göra som någon annan bryr sig om. Och släkten hinner inte komma till henne. Hon bor lite avsides, så det ålderomshem eller den långvårdsavdelning där hon befinner sig ligger illa till ur kommunikationssynpunkt. Alla fyra mår inte bra. En del av dem kan till och med bli riktigt rejält kroppsligt sjuka eller psykiskt sjuka. Och de belastar vår sjukvård med många sjukdagar och många sjukvårdstjänster. Och ändå får de inte ut särskilt mycket av den samlade sjukvårdsinsatsen. Och gemensamt för dem alla att de lider av stress. Jag har 6 centiliter whisky i alla fall, det kanske och de mår ypperligt bra. Men det kan ju vara många som dricker för mycket och så. Det är deras sak. De ska sköta sig själva, tycker jag. Vad tycker du? Det räcker väl. Jag träffar mina skolkamrater varje dag på jobbet med arbetskamrater. Jag är glad nästan jämt. Jag tycker om att titta på TV på kvällarna. Jag tycker om att se kläder. Jag tänker se kläder efter jobbet idag. Det är min vanliga dag. Ja. Jag jobbar på sjukhus. Ja. Jag har en kompis som heter Carina. Och hon jag vill hälsa till Anders Karlsson som ligger i lumpen. Går så bra så. Hej då med dig. Hej då. Hej då. Ja, du tycker du är vacker, men det tycker inte jag. Du tycker du är vacker, men det tycker inte jag. Brudar
Jobb. Utan jobb inget värdighet. Utan jobb inget värdighet. Ingenting. Också, utan jag är värdelösa människor. Utan jag är värdelös. Du måste jobba. Utan jobb man dör. Man blir sjuk, man blir psykiatrisk. Utan jobb man dör. Man är utan jobb. Varför säger vi, men det gör ingenting? När Medelsvensson gör så dumma saker. För han är så liten. Ja, han kan inte hjälpa det. Han har inte så mycket förstånd än. Om någon talar till mig. Här inne luften sjuk. Där ute tar skräcken mig. Men vad gör du då som...
Mm.